Hej och välkomna tillbaka till en ny vad jag åt. Idag, jag börjar direkt med frukosten. Idag ska jag faktiskt äta någonting annat än det jag har gjort i alla andra videos. Jag ska faktiskt ha lite kvarg. Det här är blåbär vanilj. På med lite granola. Lite kokos chips. Chiafrön. Till sist lite honung. Klart! Jag tar inte så jättemycket kvarg för att alltså jag tycker att kvarg är väldigt mättande och sen är det inte min absolut favoritsak här i världen. Till mackan kommer jag hacka upp ägg och salladslök. I med lite majonnäs, salt, svartpeppar, blanda. Så, en rostad macka. Alltså kolla, vår brödrost är väldigt dålig just nu, alltså den så här bara rostar typ på ett ställe. Så blir det helt svart där. Och resten har ingen färg. Lite gröna blad. Jag var ute och plockade dem nu precis. Och på med ägget. Jag tänkte göra matchalatte som min dricka. Typ en tesked. På med kokande vatten. Och vispa ordentligt. Is. Och sen det här som gör det gott, det är Alpros vaniljdryck. Jag hade ganska svårt att börja tycka om det här för att det är en väldigt stark smak och väldigt speciell, alltså det smakar lite så här gräs. Men om man häller på den här vaniljdrycken så tycker jag faktiskt att det blir väldigt gott. Jag har inte testat den smaken innan utan jag har testat vanilj innan. Men alltså den smakar inte jättemycket blåbär. Så nej. Kommer nog inte köpa den igen utan jag kör med lite vanilj, mackan. Så gott. Det här är riktig lyxfrukost. Det här är inte någonting jag orkar göra varje dag. Oh my god, det blir så fucking fint. Alltså Kaja sponsor. Alltså jag kommer fan slänga den här. Den tar bort allting som jag redan har lagt på. Det blir så fucking fläckigt att jag får panik. Kan ni se här? Kolla. Så jävla fläckigt det är. Alltså det är så här. Alltså det är så hemskt ut. Jag har verkligen försökt. Alltså det var ändå ett bra tag sedan jag köpte den här produkten. Jag har ändå försökt att få det att fungera. Jag köpte till och med den här borsten som man fick till. Men alltså så fort jag lägger den på någonting så lossnar allting under och sen så blir det bara skitfläckigt. Jag har försökt lossa som att jag tycker om den. Och bara, åh, den är bra. Men alltså nej, alltså den är helt värdelös. Är det någon mer än jag som svettas extremt mycket i hårbotten? Alltså jag vet inte hur det gått nu. Jag svettas ingen annanstans, alltså. Jag är inte svettig någonstans. Förutom i hårbotten, alltså det är typ blött. Och det känns så jävla äckligt. För att jag vill typ gå och tvätta håret nu för att det är jättesvettigt. Vad fan är det? Alltså jag har aldrig gjort det innan. Jag har aldrig svettats i hårbotten innan. Men alltså, det är typ helt fuktigt. Jag ska börja på lunch nu i alla fall. Jag är så taggad på dagens lunch. Jag ska göra vegetarisk gyros. Och jag såg en video på TikTok där någon gjorde detta. Bara att jag inte kommer följa det receptet. För att jag kollade på hennes recept också. Men jag tyckte det var lite konstiga kryddor och sånt här som jag vet att jag inte tycker om. Hon gjorde tzatziki till med dill i. Alltså jag tycker det är så konstigt. Jag ser det hela tiden på TikTok. Alltså jag har aldrig haft dill i tzatzikin. Aldrig någonsin. Och jag har väldigt svårt att tänka mig att det är gott. Så jag kommer ju absolut inte ha det. Jag kommer göra tzatzikin som jag alltid brukar göra det. Och sen så har jag hittat ett annat recept på gyroskrydda. Så det är det jag tänker använda. Och jag kommer länka alla recept som liksom inte är mina egna nere i beskrivningen. Men för att göra den här veganska gyrosen så behövs det
tofu. Och jag kommer ta ut den här och så kommer jag försöka ta ut så mycket vätska som möjligt från den här. Ställa någonting tungt på den. Tofu får stå sådär ett tag så att all vätska försvinner. Och under tiden som det pågår så börjar jag göra tzatzikin. Grekisk yoghurt. Dags att riva gurkan. Innan jag lägger ner gurkorna i yoghurten så bara jag pressar över dem så här så att tzatzikin inte blir lika vattnig. Självklart vitlök. Så pressar vi vitlöken. Vi ska ha salt. Lite svartpeppar. Och en massa lökpulver. Så blandar vi ihop allting. Jag ska bara provsmaka. Så får den här hoppa in i kylskåpet så länge. Fram med rivjärnet igen. Så nu så ska jag riva tofun. I med detta i en skål. I en lite mindre skål lägger jag kryddblandningen. Så vi ska ha 2 matskedar spiskummin. 2 matskedar vitlökspulver. 2 matskedar paprikapulver. 1 matsked torkad timjan. 2 teskedar torkad oregano. Och till sist ska vi ha kanel. 1 kryddmått. Nu ska jag bara blanda ihop det här. Jag tror nämligen så här att det här är för mycket krydda till tofun. För att jag inte använder så mycket. Jag använder bara 1 paket. Jag tänker att jag får göra en omgång till senare i veckan. Så jag tänker att jag tar halva den här kryddblandningen. Sen så sparar jag resten och använder det till nästa. Så häller vi på det här. Blandar så att exakt allt är täckt. Som ni kan se här, det är liksom en... Oj. Det är ändå väl täckt. Slängde hälften utanför. Nu är det bara till att steka tofun i olja. Här skär jag upp tomat och rödlök. Jag lägger allting i ett libabröd. Här har vi resultatet. Nej, den gick sönder här på sidan. Det var gott. Jag dricker Fun Light. Vad heter den? Någonting på Y. Den är skitgod i alla fall. Tiden har verkligen bara sprungit iväg. Jag har suttit några timmar nu vid datorn, redigerat TikToks och gjort lite voiceovers och såna här saker som jag var tvungen att få gjort idag. Nu ska jag bara plocka undan lite på balkongen. Jag spraymålade några burklock här ute igår, men de har ju torkat nu. Jag fick sätta den här för så att katterna liksom inte skulle få färg på sig. Så här blev de. De var blåa innan. Så jag spraymålade dem svarta så att alla är likadana. Jag ska nämligen fixa lite i köket imorgon. Inreda lite på nytt. Organisera lite. Få det lite bättre med förvaring här inne. Men det kommer ni få se i nästa vlogg. Jag sparar alltid den här lådan för att den är så bra att ha när man ska spraymåla saker. Så jag har plats till den här. Shit. Nu ska jag göra festmaten och jag tänkte att vi ska äta paj. Broccolipaj och så jag tänkte att jag ska göra en liten sallad till. 125 gram smör. 3 deciliter vetemjöl. 1,5 matsked vatten. Pajform. Nu så kommer jag även passa på att sätta ugnen på 200 grader. Så att ugnen är redo och varm när vi väl ska stoppa in pajen. Jag ska bara göra lite lufthål. Så sätter jag in den här i kylskåpet så länge. Nu ska vi göra fyllningen. Så 3 ägg. 3 deciliter i mat. Salt. Svartpeppar. Blanda. Här är lite ost. Och blanda igen.
Fram med pajdegen igen. Ignorera pajdegen över hela stället. Lägg till broccolin. Sätt in pajen i 30 minuter. Till det här har jag tänkt att jag ska göra en sallad. Jag har varit ute och plockat lite spenat. Och sen så tog jag även lite rucola. Jag ska bara skära upp det här lite i lite mindre bitar. Majs är ju ett måste till paj. I med gurka. Sebbe älskar fetaost. Så fort jag gör en sallad har jag alltid det i. För att han tycker det är skitgott. Jag är inte sånt jättestor fan, men jag kan äta det liksom. Lite olivolja. Sen här är livets krydda. Icas salladskrydda. Den är så god på sallad. Och så blandar vi ihop allt det här. Inte världens roligaste sallad, men jag bara försöker ta av vad vi har hemma. Pajen har faktiskt varit inne i ugnen i typ nästan en timme nu. Så ja, håll koll på den. Okej, ska vi smaka en broccoli nu då? Men du behöver ju inte bara äta en broccoli. Du äter hela pajen. Nej. Det blir vanligt, Frida. Nej. Ja, det var kul. Ja. Ja. Jag glömde det är broccoli, koka broccoli innan. Jag la bara ner den fryst. Men... Jag har inte berättat för dem. Nej, men Selma. Ja. Det är bäst att koka broccoli innan man lägger ner den. Jag la ju ner den frysen. Det blir lite så här vattnigt i pajen också. Så gör det innan. Gör inte som jag gjorde. Men det blir gott. Det blir gott ändå. Mm. Hur gott? Ja, stark 8. Vad bra. Det var inte kul att träna idag. Alltså jag är så jävla trött. Och dessutom så har jag ett träningsvärk i hela kroppen. Det var ganska jobbigt. Jag är på ganska dåligt humör när det kommer till min hud. Och jag är ganska säker på att jag vet orsaken till att det har blivit så här att jag har fått as mycket finnar. Jag var och skulle förnya mitt recept på mina minipiller. Och jag vet inte varför, men jag får alltid fel utskrivet. Förra gången jag fick fel, då gjorde jag det via Kry. Och då bokade jag ett till möte och så fick jag rätt. Men nu hade jag ju bokat tid för att liksom fysiskt gå till barnmorskan. Jag var där. Det är inte så kul att vara där. Ja, skitsamma. Men hon skrev i alla fall ut en annan sort. Och jag säger ju alltid det att jag vill ha den sorten som jag haft utskrivet från början. För så fort jag byter till en annan, även fast det så här ska vara samma aktiva ingredienser, så är det inte samma sak för att min kropp reagerar annorlunda på det. Exempelvis nu sen jag började ta de här nya minipillerna. För att alltså jag orkar inte boka en till tid. Gå dit där igen. Alltså jag orkar inte. Jag är så trött på det. Så jag bara vad fan, jag får hämta ut dem. Och så får jag använda dem. Och så ser vi vad som händer. Och precis det som jag trodde skulle hända har hänt. Sen jag började ta dem. Haft mens. Konstant. Eller blödning. Konstant. I en månad. Och det ser inte ut som att det är på väg att sluta. Den närmsta tiden. Jag har fått så mycket finnar. Alltså jag har inte haft så här mycket finnar på. Sen jag var typ 16. Ja alltså jag. Jag vet inte vad jag ska göra. För liksom jag orkar inte boka till att gå dit igen. Jag har hämtat ut mitt recept och betalt för mitt recept. Och liksom jag känner inte direkt att jag har råd att slösa på de pengarna. Jag får se om hur länge jag kan stå ut. Om det kanske vänder och blir bättre. Alltså jag blir bara så frustrerad när liksom så här. Det är så jävla tråkigt när det liksom gäller ens ansikte. För alltså det är inte kul att ha finnar. Och sen särskilt också. Och så har jag lagt ner så mycket tid och energi och pengar på att liksom få bort akneär och skit. Och sen nu bara det blossar upp i ansiktet. Och liksom på hela halsen.
Så det är ju liksom så här hormonellt, för det är väldigt mycket här. Dags att ransonera osten. Ja, men sluta sossa dig, bara ta på ordentligt. Det är två, bara för att du håller på sossen. Nej, du får inte ta en skiva ost och äta din jävla jävel. Fan, dyrare än kokain för fan. Du kan inte visa upp det, de kommer sluta följa dig för att du beter dig så här. Här är kvällsfickan. Knäckebröd som vanligt. Med lite fun light. En fucking ostbit på hela det. Ja. Det kallas talang. Nej, det gör det. Det kallas snålhet. Och sist jag kollade så var jag som nästan var för Småland, inte du. Sen så har jag poppat popcorn. Ja, och så tänkte jag se på Modern Family och äta popcorn till det. Damn it, Phil, knock it off. Det var allt för den här videon. Jag kommer skriva alla recept ner i beskrivningen. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Så ses vi nästa. Hejdå.